Shalom kära vänner, välkomna till ett nytt program med nyheter från Israel. Dan Johansson är mitt namn som läser upp lite av vad som har hänt. Bland annat har jag fått en mail från Carmel, Israel Nytt, där man säger att det är ett enormt rakethot mot Israel. Israels militära underrättningstjänst sa nyligen i ett föredrag vid International Security Studies att man räknar med att på arabsidan står idag 170 000 raketer redo att skickas in över Israel. 170 000 raketer och även granatkastare och så vidare. Men eftersom de arabiska länderna idag har fullt sjå med att klara upp alla sina egna problem så är, tack och lov, hotet mot Israel inte just nu akut. Men däremot finns det ju de här grupperna som är Al-Qaida-influerade och som liksom opererar på egen hand. De är ju ett hot att räkna med hela tiden för Israel. Jag har fått en bild här uppifrån Golanhöjderna. Det kommer alltså mycket flyktingar från Syrien som går över gränsen till Israel. Och Israel har då satt upp ett fältsjukhus där uppe vid gränsen mot Syrien på Golanhöjderna. Där har till dags dato över 700 syrier, både barn, gamla män och kvinnor och tonåringar, kommit över för att få hjälp. Den israeliska personalen är förbjuden att ställa frågor till dem eller förhöra dem, för att de, när de kommer tillbaka in i Syrien, de sänds ju alltså tillbaka in efter operation eller vad det är de har fått, de inte ska komma i förhör av den syriska armén om de har så att säga kallat eller någonting, utan de kan leva helt anonymt. En av dem sa så här att vi är lärda allting om den sionistiska fienden. Men när vi såg sionisterna, då blev vi klara över att de var inte alls den typ av människor som vi har blivit indoktrinerade i att de skulle vara. Soda Stream kanske du har sett, den här där man gör läsk eller kolsyrat vatten på bordet. De har hamnat i blåsväder, alltså positivt om man får säga det. Det är alltså den här forskningsorganisationen eller humanitära organisationen som heter Oxfam. En av deras ledare, Scarlett Johansson, har gått över och blivit taleskvinna för Soda Stream. Och det har blivit ett väldigt hallå om det här. Soda Stream attackeras nu väldigt av Oxfam, som för övrigt kan jag säga generellt sett är en israelfientlig organisation. Varför angrips de utav Oxfam? Jo, det visar sig att Oxfam lever mycket på donationer ifrån Coca-Cola. Och Coca-Cola anser att Soda Stream, det är en farlig konkurrent för all Coca-Cola-drickande. Och nu angriper man Soda Stream alltså utifrån Oxfam. Så där ser man pengar och vad det är som styr i såna här saker. Jag läser också hur Mahmoud Abbas, PLOs ledare, i en intervju med New York Times säger han att vi kommer aldrig att erkänna judestaten. De säger ju, vet du, aldrig Israel, va? Utan de säger den sionistiska närvaron eller judestaten. Samtidigt, det här uttalandet kommer samtidigt som han ju vet att det inte blir något slutavtal mellan Palestina och Israel om man inte just erkänner Israel. Det är en nyckelfråga. Israels existens där, det är en nyckelfråga. Och eftersom man då säger att vi kommer aldrig att erkänna den, så blir det ju självklart att det blir aldrig något fredsavtal där borta.
Samtidigt har USA nu i sina förhandlingar genom Kerry sagt ett datum. Det nya datumet är den 29 april nu i vår. Då ska slutavtalet mellan Israel och Palestina-araberna vara påskrivet. Så vet vi det. Får vi se hur det går med det. Jag hittade en gammal anteckning här. Den kom ifrån Livets ord för något år sedan. Och det man gjorde var en historisk återblick från den 31 oktober 1759. Det var då en kraftig jordbävning som slet sönder delar av Israel, Eretz Israel. Den ödelade staden Safat, alltså Safed som vi brukar säga. Mer än 200 bostäder förstörs och 140 judar dödades. Och av alla stadens synagogor bevarades endast Al-Shej-synagogan och en del av Abu Hav-synagogan. De var oskadda, det var allting. Staden Safed är den som de flesta människor förknippar med judiska mystiker och den berömda Shabbat Evehymnen, Lecha Dodi. Jag har själv gått i Safed många gånger där och tittat på de här konstnärskvarteren. Det är ju fantastisk konst där. Det har blivit en konstnärsstad. De första tryckpressarna i Mellanöstern till exempel sattes upp i Safed. Den första hebreiska boken publicerades i Eretz Israel. Den producerades i Safed ett år före jordbävningen 1759. Skalvet är ett av en serie av katastrofer inklusive epidemier och arabiska attacker. Efter jordbävningen 1759 så lämnade de flesta judarna Safed. Det bodde kvar bara ett 50-tal familjer. Allt det här det gör alltså i historien att staden hamnar lite i bakvatten jämfört med den tidigare blomstringstiden som den hade gått igenom. Idag är Safed en modern och stor stad och du kan själv se den från olika platser i Israel när du går upp på någon berg eller så. Jag tänker på när vi står upp vid Galileiska sjön eller Genesarets sjö så ser man den tydligt och jag tänker på Jesusorden när han i bergspredikan då säger inte kan väl en stad döljas som ligger uppe på ett berg. Och så pekar han upp mot staden där uppe och drar ut sin förkunnelse utifrån den situationen. Jag läser om hur en ung ultraortodox jude i Tel Aviv, han är på ett ställe där och så ser han plötsligt att det står en väska. Han tar den här väskan och han går till säkerhetstjänsten med den. Och i väskan så finns det diamanter för 200 000 dollar. Och han går och lämnar det här och man hittar så småningom ägaren till den här väskan. Och då säger man så här, ja men du hade ju kunnat ta allt det här själv. Ingen hade ju märkt någonting. Man kallar honom för en tzadik, alltså ett helgon kan man översätta det med. Men han säger så här, det var ju otänkbart för mig att behålla det här. Hela min uppfostran har ju gått ut på att vara ärlig emot andra människor. Jag läser också hur Mahmoud Abbas har varit i Betlehem. Och jag har bilder här ifrån det här mötet i födelsekyrkan har han varit. Och han är då en palestin, han är alltså muslim och så har han varit med vid midnattsmässan i födelsekyrkan. Och så säger han så här, här i Betlehem för 2000 år sedan levde och föddes Jesus. Han var palestinier, han var en palestinsk budbärare. Och palestiniernas strävan för frihet 2000 år senare, det väljer vi då att följa i hans fotspår.
Ja, höll jag på att säga, du är store tid. Jesus var inte palestinier, för att ordet Palestina, det kommer genom Hadrianus över 100 år efter att Jesus hade dött. Han var inte palestinier till som arab eller någonting, utan han var en judisk man, en judisk person. Jag läser också hur Israels kristna befolkning är inte så liten som vi kanske tror. Det finns ungefär 161 000 kristna som lever i Israel. Det här har man sett i den senaste invånarstatistiken. 80% av dem är arabiska kristna. Och resten, ungefär 20% kan man säga, är ifrån det forna Ryssland. 128 000 är araber kristna. 84% lever i norra Israel utav de här 128 000. Och 9,5% lever i Jerusalem. Och de återstående 33 000, de lever bland annat i Tel Aviv och Haifa och omgivningarna där omkring. Israels största kristna städer, det är Nazaret med 22 400 invånare som är kristna. I Haifa till exempel bor det 14 600 kristna. I Jerusalem 12 000 och Shefaram utanför Haifa, där bor det ytterligare 9 600. Det finns en växande medvetenhet bland de kristna araberna. Fler och fler av dem säger, de hesiterar alltså inför namnet arab. De säger så här: vi är inte araber, utan vi har mer gemenskap med judarna än vi har med muslimerna. Så de börjar alltså ta en tydlig ståndpunkt för var de har sina rötter någonstans. Jag har fått en lista här på ledare i Israel. Det kan ju vara intressant att se en del namn, var de kommer ifrån. Till exempel Benjamin Netanyahu, han var född i Tel Aviv. Ehud Barak, han var född i Mishmar HaSharon i Palestina på den tiden. Ariel Sharon var född i Kfar Malal i Palestina. Ehud Olmert, han var född i Givat Ada, också det som var i det palestinska mandatet. Yitzhak Rabin, också han var född i Jerusalem under det brittiska mandatets tid. Yitzhak Navon, han var född i Jerusalem, också han under det brittiska mandatets tid. Och Etzer Weissman, han var född i Tel Aviv under den här tiden. Om jag då tittar på de palestinska ledarna. Yasser Arafat, han var född i Egypten, i Kairo. Saeb Erekat, en av deras chefsförhandlare, han är jordanier. Faisal Abdelkader al-Husseini, han kommer ifrån Bagdad i Irak. Sarin Osebeyi, han är ifrån Damaskus i Syrien. Det är bland annat den familjen som ser till att stänga och öppna gravkyrkan. Mahmoud al-Zahar, han var född i Kairo i Egypten. Så vi ser att alla de israeliska ledarna tillbaka i tiden, de är födda i landet nu. Däremot utav de palestinska ledarna så finns det inte en enda utav dem som är född i det vi skulle kunna säga Palestina, utan de kommer utifrån arabvärlden allihopa. Ja, det var lite korta nyheter från mig här som jag har hittat, så får vi fortsätta nästa vecka och gå igenom all post, tidningar och vad det nu är för någonting. Tack för idag, Toda Rabba. Jag önskar dig välsignelse och på återhörande. Shalom, lihitra åt.